Hejsan, Janne Bylund heter jag. Min bakgrund är som ståuppkomiker, men jag föreläser också. Och det är lite grann det jag pratar om också i min föreläsning. För jag har ju så himla tur som komiker att jag får applåder när jag kommer till jobbet, det vill säga kliver upp på scenen. Och så får jag förhoppningsvis skratt och applåder när jag ska gå hem också, när jag tackar för mig. Och det är lite grann det jag pratar om till företag och organisationer också. Hur vi kan jämka samman de grejerna faktiskt och hitta likheterna. Sen har jag ett litet problem också, det är att mina medarbetare, tvärtom vad folk tror, så är jag inte ensam på scenen. För det är det man tror när det gäller stand-up. Han står ensam på scenen och försöker få folk att skratta. Fruktansvärt jobbigt, huvudligen. Men mina medarbetare är ju publiken. För när stand-up är som bäst, då får jag kommentarer från dem, jag kan få lite hjälp av dem, vi bygger skratt ihop och sådana saker. Men mitt problem det är ju att jag har nya medarbetare varje kväll och de kanske inte alltid vet om att de är mina medarbetare heller. Och det är lite grann de nycklarna också jag pratar om, att hur man får igång sina medarbetare, kul på jobbet helt enkelt. Så mina erfarenheter som ståuppkomiker tar jag med mig in i föreläsningen. Och framförallt det här med att få skratt och applåder när man dels kommer till jobbet, vore ju jättetrevligt. Men när man har gjort någonting bra. Så jag pratar en hel del om beröm, vilket är bekräftelse. Man får reda på att man kan sitt jobb och att man kan sitt jobb bra. Och så har jag en del, förutom en hel del roliga händelser som har skett i mitt yrkesliv, så har jag faktiskt en del nycklar om hur ni kan få det bättre på jobbet och hur man använder beröm och bekräftelse på ett väldigt enkelt sätt. För vad leder det här till? Ja, i mitt fall, jag pratar väldigt mycket om mig. Det är ju en egotrippad bransch som man är i. Så handlar det om att man får trygghet. Jag brukar säga att jag får en trygghetsbubbla som jag tar med mig. Vilka jag än ska jobba för. Vilken arbetsplats, vilka tekniska hjälpmedel jag än har. Så är jag trygg inom mitt yrkesområde. Och kan man bygga upp det genom det jag kallar för att man ger varandra beröm. Jag kallar för berömfika. När man ändå träffas och fikar på fredag eftermiddagen. Eller ja, man tar en kopp kaffe ihop arbetskamrat. Att man berömmer varandra. Vad har varit bra den här veckan, den här månaden? Vad har hjälpt mig lite grann? Att man då stärker medarbetarnas självförtroende helt enkelt. Och det har jag testat internt på en hel del stora företag. Balder, Volvo, Coop och lite sånt. Så jag vet att det funkar. Men just det här att det är fantastiskt att kunna bygga upp självförtroende och tryggheten hos sina medarbetare genom att fika ihop. Så att det, min föreläsning handlar väl, det är mycket skratt självklart, men även en del nycklar som man kan ta med sig. Jag jobbar en del med både en beteendevetare och en som har forskat om det här när det gäller beröm och bekräftelse, som visar på att det jag faktiskt pratar om stämmer. Så jag hoppas att vi kan ses i framtiden. Om ni vill peppa er organisation, få en liten extra sån boost och mycket skratt, då är nog jag rätt person att välja, säger jag helt blygsamt. Ha det gott.